Om du skulle säga något om läget. En polare just nu. 20 sekunder igen. Ja. Folk strömmar till. Det verkar bli en festival av det här också. De första banden har börjat spela. Och definitiva höjdpunkten. Det är mina byxor som du filmar nu. Jag har hört någon presentera. Nu tänker jag inte säga vad det var jag tänkte säga egentligen. Det blir fel i situationen när man tar upp min snopp. Vad dräggor nu? Jag förstår det sen. Okej. Ja. Vi skulle också då säga att vad drack du förut? Röd candy shop är helt okej. Och också den här finska fräscha shoten är helt okej. Och vi har också ätit tårta, för det är midsommar. Glad midsommar!